Så, hej och välkomna till kanalen Clasha med Frippe. Och idag så är jag inne på min minsting, Fruktje, som är en T9 som börjar röra sig uppåt. Men det är inte det den här videon ska handla om, utan 10 sätt att maxa sin bas i Clash of Clans, COC. Kärt barn har många namn. Så att vi ska gå igenom dem samtidigt som jag farma lite och gör lite annat. Så det första tipset, det är inte vad jag gör nu, utan farma med billiga trupper, barch eller goblins. För er som inte vet vad barch är, så det är archers och barbarians. De kan ofta göra väldigt bra loot, så att då går fort att träna och kostar inte jättemycket. Och man behöver inte använda alla trupper för att ta looten. Det är mitt första tips. Mitt andra tips. Farma i gold eller krystall. Och det här är ju då baserat på om du är en TO9. TO9, TO10. TO11 kanske till och med också. För att där finns det bra loot i gold eller krystall. Det finns många döda baser. Som är mitt tredje tips. Alltså man kollar efter baser. Man ser här, som jag zoomar in, då ser man att elixiret är fullt i den. Det betyder att där finns det mycket elixir, och i storage finns det på den här basen. Så vi kommer ta den. Så den här är delvis en död bas. Då kan du slänga in barbarer och archers. Så tar de collectors och guldgruvor. Vilket är ganska smart. Så att det är mitt tredje tips. Mitt fjärde tips är att farma när din sköld håller på att ta slut. Det här fick jag från Judo Slot Gaming. Att det är ofta bra, man vill ju ha skölden så länge som möjligt, så att man ska vänta tills den nästan är slut med att farma. För att då slipper man slösa för mycket sköld. Så att det är ett bra tips. Mitt femte tips är satsa på hjältarna. Det är det jag har gjort på mina minikonton. Då för att ha fått upp dem väldigt fort. För att hjältar är viktiga, så att lägg mycket krut på hjältarna. Och få upp dem till en bra level. Ha helst en byggare ledig för att uppa hjältar hela tiden. Men då kanske ni inte kan köra Clan Wars, så att det får ju vara en liten balansgång där. Men i alla fall, hjältar är bra att maxa så fort som möjligt. Mitt sjätte tips. Oj, vad står det här? Jag har uppa mur för extra resurser. Till exempel om vi har, nu har ju faktiskt jag lite, jag har en byggare ledig, så jag kan börja uppa lite mur för mitt guld som jag har. För att muren behövs ju alltid. Det är ett never ending projekt. Så att uppa mur, ha kanske, ibland, man behöver inte alltid ha alla byggare sysselsatta. Ibland kan man ha en byggare som bara ser till att hålla muren igång. Det är faktiskt ett väldigt bra tips. För att mur kommer göra att din bas blir svårare att anfalla. Och det kommer hjälpa din klan i Clan War. Att folk har, motståndarna har svårare att ta stars på dig. För att de fastnar i muren. Så. Mitt sjunde tips. Glöm inte Builder Base. För att det är så här att om du maxar den. Nu är min på level 7. Det här är mitt minsta konto. Jag har redan fått upp den till BH7. Så vi kan köra lite Builder Base. För att få upp den till maxlevel BH9, då kan du börja fixa saker som gör att du kan få en till byggare.
Det tar visserligen lite tid, men kör Builderbase lite varje dag så kommer det, du komma närmare och närmare. Så att glöm inte bort Builderbase. Det kan ge dig mycket fördelar. Och det går också fort att köra i Builderbase. Så att det kan du göra om du har tid över, typ vänta på något. Då är det ett smart tips att köra en attack i Builderbase när man har lite tid över. Mitt åttonde tips är uppa trupper du använder och ta uppa också Archers och Barbarians, för de blir samma den level de menar hjältarna får sina extra trupper med sina förmågor. Så att de är viktiga. Och annars uppa trupper som du kör i krig med eller farma med. Det är ett smart tips. Mitt nionde tips är gör något annat om du är trött. Alltså spela inte om du är trött. Det här har jag gjort flera gånger, att man har känt sig trött och inte orkat spela. Då är det bättre att ta en paus och göra något annat. Ta en promenad, drick ett glas vatten, gör lite armhävningar, gör något annat ett tag så att du får tänka på annat. För att man kan inte spela det här spelet hela tiden. De som är bäst på det här spelet, de spelar under perioder. Och mitt tionde och sista tips, och det här är nog också det viktigaste, och det är helt enkelt bara att ha kul och fortsätt lär dig för varje dag som går. För att det tar tid att bli bra. Jag har spelat i 7 år nu och jag har fortfarande en hel del att lära mig. Så att har man inte kul på vägen, då kommer man inte orka maxa sin bas. För att det kommer bli för jobbigt, du kommer ge upp. Så att det är ett riktigt bra tips. Och lär, ta tips från dina klankollegor och mig på den här kanalen. Fråga mig i kommentarerna om det är något ni vill att jag gör en video om. Till exempel för att ni vill ha hjälp med, så ska jag fixa en video om det. Så att det var mina 10 tips. Jag hoppas ni gillar dem. Jag skriver upp dem i videobeskrivningen också, så att ni kan se dem där också, som sagt. Och sen så får jag önska er en trevlig fortsatt dag. Och clash on, clashers. Hej då!